I en enda av Betts har jag sett en produkt som jag tycker är rätt fascinerande. Det är från ett litet företag som heter Now Press Play. Det är ett par hörlurar. Och det som är grejen med de här lurarna, det är att de är ett slags gruppbaserade trådlösa lurar för en grundskoleklass. Och vad de har gjort i det här fallet är att de tillhandahåller berättelser och pedagogiskt material som de skjuter ut ljudmässigt till individer. Just precis den applikationen är kanske mindre intressant tycker jag än fenomenet med lurar när de används för en aktiv funktion i klassrummet. Och ett exempel på en sån aktiv funktion, det är ju för att kunna till exempel jobba bort störande ljud för elever med olika typer av funktionsvariationer som har svårt med en normalbullrig utbildningsmiljö. Den här typen av produkter, vare sig det är den där du kan styra och skicka till en grupp eller i de fallen där du kan jobba med en individ för att förändra deras ljudmiljö med aktiv ljudreducering och sånt där. Det är en intressant liten trend som har dykt upp och där det börjar dyka upp produkter som är faktiskt anpassade för skolan. De här är robusta, hårda, man kan tappa dem och har troligtvis en lite bättre hållfasthet än vad den typen av produkter är som man köper från hyllan i butiken. Så en kul liten typ av produkt som fyller en intressant nisch bland olika typer av utbildningsteknologier.